Da håper jeg at dere fikk med Martins budskap fra Linköpings kapittelsal. Bygg håpets pyramider. Hold daunebålet levende. Og da skal vi flytte oss, hvis teknikken fortsatt med oss, til Nya slottet i Bjerkaseby, hvor Peter Halldorf, mannen som på mange vis har inspirert et tema for dette seminaret, med sine lesninger av Jeremia, profeten, en stor og viktig gjennomgang, som Peter forteller, ga han og fylte han så sterkt at han kunne slett ikke legge den fra seg når den var ferdigskrevet etter 5-6 år. Så han har skrevet en ny liten bok. Og når jeg snakket med han i et møte som kollega Sigurd Bakke hadde på Ås, så inviterte jeg Peter til å komme på årets Lønnebo-seminar. Og han sa jeg skal komme på en betingelse, og det at jeg får snakke om miljøkrisen og den teologiske implikasjonene rundt det. Og det var ikke vanskelig å si ja til. Så da ønsker vi Peter velkommen og setter over til Nya slottet. Tack för det, Ivar. Och för mig som bor i stort sett granne med fader Martin Lönnebo, så är det ett privilegium att få vara med er idag på Lönnebo-seminariet i Drammen på länk härifrån Bjerkaseby. Två repliker återkommer just nu bland forskare när man talar om den globala uppvärmningen. Den ena, det går mycket snabbare än vi trodde. Den andra, vi vet inte hur det kommer att bli när olika konsekvenser av det varmare och blötare klimatet förstärker varandra. Så hur lyder kyrkans replik när jorden blir en allt hetare och för allt fler skapade varelser omänskligare plats att leva på? Ja, min egen ingång i de här frågorna har, som Ivar antydde här, i hög grad varit läsningen av de hebreiska profeterna. Jag inledde 2012 någonting som jag länge hade önskat att få ägna lite mer tid åt, en slags närläsning av profeten Jeremias bok, den längsta boken vi har i Bibeln vad gäller antal ord och verser, och därmed av hela den profetiska traditionen. Och jag ägnade mig åt denna läsning i stort sett dagligen under 6 års tid. Det kom att sättas i min kropp på ett sätt som jag inte riktigt var beredd på. Det är mer sagt anmärkningsvärt hur dessa profeter för mer än 2000 år sedan sätter ord på det som den ekumeniske patriarken Bartolomeus har kallat den ekologiska synden. Han är nog först med att mynta det uttrycket som sen plockats upp bland annat av Ove Franciscus. Han säger, när vi människor lever på ett sätt som förödmjukar jordens integritet, då är det synd. När forskare idag talar om hur en upprörd, hemgirig, omedgörlig jord öppnar sina armar, inte för att omfamna oss, utan för att krossa oss, då är det svårt att inte höra ekot av profeten Jeremias skildring av en fullskalig kosmisk regression. Det är nästan så man måste beskriva det vi möter i Jeremiabokens 4:e kapitel. Ett av de mest dramatiska avsnitten i profetlitteraturen. Det är en scenisk skildring av hur jorden blir oskapad i kontrast till ett politiskt och religiöst ledarskap som vänder bort blicken. Så ser profeten
en skapelse i upplösning. Han ser hur jorden ligger svartklädd och sörjande. Ja, det är nästan som att han beskriver den vinter som följer på ett gigantiskt Tjernobyl. Och språket alluderar på Bibelns inledning. I Jeremiabokens 4:e kapitel hör vi Jeremia säga: jag ser på jorden, den är öd och tom. Där finns inget ljus. Jag ser på bergen, de skälver och alla höjder skakar. Jag ser, där finns inte en människa. Alla himlens fåglar har flytt. Jag ser, det bördiga landet har blivit öken. Alla dess städer, ruiner. Märk hur profetens fyrfaldiga "jag ser" är en parafras av Bibelns inledning. Där vi i Bibelns 1:e kapitel igen och igen möter uttrycket "Gud såg, Gud såg". Gud såg på sin skapelse och han såg att allt var gott. Nu är det Jeremia som ser. Och det han ser fyller honom med förfäran. Jag ser på jorden. Den är öd och tom. Där har vi ekot av Bibelns 1:a vers. Jorden var öde och tom. Och vi märker, precis som många av dagens forskare, som unga klimataktivister som Greta Thunberg, så är det som att profeten Jeremia söker ett språk starkt nog att skaka om och väcka. Vad ska jag göra för att få er att lyssna? Hur ska jag få er att vända om? Men vilken är den enda reaktion han möter? Det vill vi inte. I Jeremiabokens 6:e kapitel läser vi: de svarade, det vill vi inte. Jag satte väktare över er, lystra när hornen ljuder. Men de svarade, det vill vi inte. Vi hör ett folk som vägrar lämna sin bekvämlighetszon och deras empaticirklar krymper. Vad är kyrkans replik idag? För att kyrkans bidrag inte ska stanna vid protester eller moraliska imperativ, så behöver vi en fördjupad vision av Guds intentioner för vår värld. Hur ser den visionen ut? Här vill jag låna ett uttryck av den ortodoxe teologen och poeten Philip Sherard, som tillsammans med Callistus Ware är medöversättare till det monumentala verket Philokalia. I en rad böcker så formulerar Philip Sherard vad han kallar en teoantropokosmisk vision. Det vill säga en vision av Gud, människan och världen som gör det möjligt att beskriva oss själva och världen i sakramentala termer. Och det jag i försöksvis skulle vilja försöka utforska i det här föredraget är en antropologi och en ekologi. Alltså ett sätt att tala om jorden och om människan rotat i sonens förhållande till fadern. Och hur det kan föda ett hopp som får människan att hänga kvar vid övertygelsen om att livet ytterst är värt att leva och att jorden, som det står i den 104:e psalmen i Saltaren, aldrig i evighet ska rubbas. Vad gäller människans förhållande till den övriga skapelsen, så har ju mycket sagts och skrivits om det tvetydiga uttrycket att människan ska råda över jorden. Det är väl få bibelverser som har tolkats, för att inte säga exploaterats, på ett så olyckligt sätt som den 28:e versen i Bibelns 1:a kapitel. Var fruktsamma och föröka er. Uppfyll jorden, lägg den under er. Den lins genom vilken denna bibelvers har lästs, inte minst i protestantisk teologi,
har avsevärt bidragit till dagens ekologiska kris. Det skifte som sker, ungefär under upplysningstiden, när filosofer och teologer går hand i hand i en allt mer brutal beskrivning av naturen som människans ägodel. Det skiftet innebar vad den franske filosofen Etienne Guilsaud har kallat Martas revansch på Maria. Det vill säga ett kontemplativt förhållningssätt trängs undan av ett pragmatiskt. Teologin banar nu väg för en syn på naturen som råmaterial för människans behov. Inte råmaterial för sakrament, som fallet var tidigare. Brottet i traditionen, ja, det har skett redan i och med reformationen. Historiker talar om ett paradigmskifte från en kultur som prioriterar det onyttiga. Konst, kultur, liturgi, kontemplation till en kultur för vilken nyttan blir det ledandet. Och vi märker adjektiven nyttig och onyttig flyttar nu in i det kristna språket. Allt detta sammanfaller i tid med en mekanisk syn på naturen som ett urverk, inte en levande organism som nu blir allt mer dominerande. Och när människans relation till naturen börjar präglas av makt snarare än kontemplation, då djupnar den ekologiska kris som idag fäller sin skugga över vår planet. Men de som med rätta framhåller kyrkans skuld i denna utveckling saknar ofta kunskap om att det fanns en tid när den ekologiska visionen bland teologerna var en helt annan. När den ekologiska rörelsen så småningom växer fram så formuleras ju en skarp kritik mot upplysningens sätt att tala om människan och naturen. Och ekoteologins nyckelord blir förvaltarskap. Det som är bra med ordet förvaltare är ju inte minst vad det utesluter. Det utesluter varje tanke på naturen som människans ägodel. Och samtidigt kan jag känna en viss ambivalens också inför ordet förvaltare. För det vetter väldigt lätt i en utilitaristisk riktning. Människans relation till naturen uttrycks fortfarande främst i funktionella termer. Naturen objektifieras, blir ett ting som människan ska organisera, arrangera, distribuera och ha nytta av. Så finns det något annat sätt att utifrån ett bibliskt perspektiv beskriva människans förhållande till naturen? Ja, i den tidiga kyrkan så kommer man att börja tala om människan som skapelsens präst. Och präst är då i det sammanhanget inte främst en religiös kategori knuten till kulten, utan ett motiv vars existentiella innebörd är universell. Så vad är skillnaden mellan att beskriva människan som skapelsens förvaltare och som skapelsens präst? Ja, som förvaltare så relaterar människan till jorden genom det hon gör. Som präst relaterar hon till skapelsen genom vad hon är. Är människans förhållande till naturen funktionell eller är den ontologisk? Jag svarar på den frågan avgör hur vi ser på konsekvenserna av det den ekumeniske patriarken kallar den ekologiska synden. Är de moraliska eller är de existentiella? Beskrivningen av människan som förvaltare av skapelsen, i och för sig etisk, innebär ett etiskt förhållningssätt till naturen,
Om vi förstör naturen handlar vi omoraliskt. Men om människans förhållande till skapelsen är ontologiskt, om hon är skapspräst, ja, då är följden av att vi förstör naturen, att vi dör. Vi upphör att existera eftersom det finns en organisk och livgivande enhet mellan människan och den övriga naturen. Ekologin, hur vi förhåller oss till skapelsen, handlar alltså enligt detta sätt att se inte bara om vårt bene esse, vårt välbefinnande, utan vårt esse, vårt vara. Som den grekiske teologen Johannes Sisiolas uttrycker det, han säger: orsaken till den ekologiska krisen är inte bristande etik, utan brist på etos. Här framträder en ekologisk vision, inte driven av fruktan, utan av kärlek. Eller som Callistus Ware uttrycker det: vi kan inte rädda det som vi inte älskar. Bakom visionen av människan som skapelsens präst så finns en antropologi rotad i de bibliska texterna och i den tidiga kyrkan, utmejslad framförallt av de grekiska kyrkofäderna. När innebörden av att människan är skapad i Guds avbild utforskas som ett trinitariskt ramverk, ja, då formas den dynamiska människosyn som är den östliga kristna traditionens signum och kanske ett av de viktigaste bidragen från den patristiska perioden. När teologer som till exempel Johannes Sisiolas med utgångspunkt hos de grekiska fäderna fördjupar visionen av människan som Guds avbild genom att knyta begreppet person till den treenige guden, så rör det sig inte om en teoretisk akademisk konstruktion, utan om något som har djup existentiell betydelse. Treenigheten är ju inte ett räknesätt inom gudomen. Den är uttrycket för att Gud är den andre också i förhållande till sig själv. Inte bara i relation till sin skapelse. Gud är inte och sedan. Gud är en genom att vara tre. På samma sätt med människan som Guds avbild. En person är ingen person. Utan den andra upphör vi att existera. Synden är i det ljuset den obalans som uppstår i våra relationer och leder till att olikhet blir orsak till oenighet. Distinktion skapar distans och frihet byts i förtryck. Den söndring som uppstår löser vi inte med hjälp av etik. Det krävs ett nytt etos. Som Guds av är människan ett mikrokosmos. Ett centralt uttryck hos Maximus bekännaren på 600-talet. Vi ska komma tillbaka till honom. Hennes kallelse är alltså att vara medlare mellan skapelsen och skaparen. Det är den roll som Adam anförtros men avvisar. Människan nöjer sig inte med att vara skapelsens präst. Hon vill vara skapelsens gud. En hybrid som leder till att skapelsen börjar dö. Men Gud vill inte dess död. Därför sänder han den nya Adam och i förlängningen den i Kristus upprättade människan att vara det Gud från början gav Adam i uppdrag att vara. In i ett annat rum och vi ska ta upp tråden ungefär där jag tror att jag tappade er. Det vi har talat om är ju hur vi kan hitta ett sätt att förhålla oss till jorden, till naturen, till miljön som inte är funktionellt men som är ontologiskt. Att närma oss jorden och miljön inte bara som förvaltare utan som präster, som skapelsens präster.
ett motiv som kom att bli vanligt i den tidiga kyrkan. Och vi sa, det motivet är inte främst religiöst i det här sammanhanget knutet till kulten, utan det är ett existentiellt motiv, alltså knutet till människans identitet med universella konsekvenser. Så om vi tar upp tråden och ställer frågan, vad är det då att vara präst? Ja, prästen är någon som tar världen i sina händer och bär den fram till Gud. Genom denna akt så förenas skapelsen med skaparen. Och ur Guds händer får människan tillbaka världen som sakrament. Det är ju just detta som sker i mässan, i evkaristin, varje gång nattvarden firas. Inte bara åskådliggörs, men som verkligen sker. I mässan övar vi oss att vara skapelsens präster. Vi tillvänjer oss ett förhållningssätt till skapelsen som inte bara är etiskt, men som är präglat av ett nytt etos. Ett crescendo i den ortodoxa liturgin är när prästen i anamnesbönen, åminnelsebönen direkt efter instiftelseorden, säger: av ditt ger vi åt dig. De orden ger uttryck för essensen i prästtjänsten. Eftersom skapelsen tillhör Gud, ger vi den tillbaka till Gud. Och i det ögonblicket får vi tillbaka den. Den blir för oss till gemenskap med Gud. Hela världen är råmaterial för sakrament. Ja, för kontemplation. Allt skapat ger oss gemenskap med Gud, förutsatt att vi förhåller oss till det skapade som präster, det vi är genom dopet, och inte som herrar. Det är bara genom vad Philip Sherard kallar en ontologisk tillgivenhet som en lösning på den nuvarande krisen kan bli möjlig. För krisen handlar inte om tingen i sig, utan om vår attityd till dem. Inte om miljön som sådan, utan om det mänskliga hjärtat. Maximus bekännaren på 600-talet är utan tvekan den mest betydande skapelseteologen i den tidiga kyrkan. Han har beskrivits som en av de mest världsbejakande teologerna i den unga kyrkan. Hos honom möter vi tron på en skapare vars helighet genomtränger naturen. Något som är utmärkande för den ortodoxa spiritualiteten. Och ett skäl till att denna alltid har ställt sig främmande inför den protestantiska distinktionen mellan kyrka och värld, vars yttersta konsekvens är spiritualism eller sekularism. Två motpoler som är en spegel av varandra. Båda lika förödande. När Maximus beskriver Guds relation till skapelsen så gör han det genom att utforska förhållandet mellan det eviga ordet, logos, som blivit människa i Jesus Kristus, och vad han kallar skapelsens logoi, ett nyckelbegrepp i Maximus skapelseteologi. Det skapades logoi vittnar om dess gudomliga intentioner. Hur skapelsens enhet från början är inbyggd i själva kosmos struktur. Allt skapat är ett, eftersom varje skapat ting genom sitt logoi, sin livsprincip, står i förbindelse med logos. Ordet som skapat allt och som blivit människa i Jesus Kristus. Och denna tanke blir ju i den allra första kristna generationen allra tydligast hos Paulus, som talar om hur allt är skapat genom Kristus och till Kristus. Bland de begrepp från grekisk filosofi som den unga kyrkan tidigt döpte och tog i bruk
är inget viktigare än logos. Först ut är Johannes. I begynnelsen var ordet logos, genom vilket allt är till. Logos är ett mångtydigt begrepp. Det står för livets innersta hemlighet, skaparordet, själva livsprincipen. I den judiska vishetslitteraturen framställs ordet logos tillsammans med visheten som förmedlare mellan Gud och världen. Och här är bakgrunden till att den tidiga kristenheten kom att tala om det skapade som föremål för kontemplation och därmed som en väg till Guds kännedom. Begreppet kontemplation, på grekiska teoria, kom att få stor betydelse i den framväxande monastiska spiritualiteten. Något som inte berodde så mycket på den grekiska filosofin som på de bibliska texterna, där förnimmelsen av Gud genomgående, både i gamla och nya testamentet, beskrivs som ett skådande, ett skuende, att se Gud. Målet för all kontemplation är, med Paulus ord, inom parentes, det här är ju en av de verser i Nya testamentet som Martin Lönnebo allra oftast citerar, andra Korinthierbrevet 3:18, att utan slöja för ansiktet skåda Herrens härlighet. Och det är ju det som i den tidiga kristna litteraturen rätt och slätt kallas teologi. Men teologin förutsätter askes. En övning vars frukt är urskiljning, discernment, förmågan att skilja mellan gott och ont, mellan dygder och laster. När blicken renas börjar vi se klarare på världen omkring oss. I honom är det vi lever, rör oss och är till. Eller som Callistus Ware uttrycker det, endast Gud är subjekt, allt skapat är adjektiv. Genom vad munkfäderna kallar teoria physicae, kontemplation av naturen, växer vördnaden för livet och insikten om att Gud är skapelsens innersta kärna. Långsamt öppnar sig nu sinnet och hjärtat för teologins nåd, att se ansikte mot ansikte. Evagrius av Pontus på 300-talet är den första som klargör denna trefaldiga struktur. Den utvecklas sen under de kommande århundradena av teologer som Johannes Cassianus, Dionysius Areopagiten, och når så småningom sin höjdpunkt, sin fulla mognad hos Maximus, bekännaren, på 600-talet. Den kontemplativa hållning till naturen som Maximus förespråkar och uppmuntrar, den vill låta oss närma oss det skapade på ett icke-antropocentriskt vis, lyhörda för dess egen natur, dess logos, snarare än utifrån dess praktiska nytta eller våra egna begär. Så till sist, om teologins stora utmaning idag handlar om odlandet av ett sätt att se på världen som både förändrar oss själva och hejdar exploateringen av jorden. Var sker den tillvänjningen? Alltså till ett förhållningssätt till världen som inte är etiskt men präglat av ett nytt etos. I den ortodoxa traditionen så är svaret på det spörsmålet självklart. Den sker i liturgin, i kyrkans gudstjänst, där vi övervinner dikotomin mellan sakral och profan. Det Alexander Schmemann kallar själva kärnan i syndafallet. För syndens essens, menar han, är inte att människan slarvar med sina religiösa plikter, utan att hon gör Gud religiös. Jesus talade alltid om det naturliga och det övernaturliga, påpekar Schmemann. Däremot talade han om det gamla och det nya, och särskilt
om förnyelsen av det gamla. Eftersom Guds skaparakt är en manifestation av Guds eget vara, kan det aldrig finnas något motsatsförhållande mellan Gud och den skapade världen. Ingen rivalitet, bara synergi och ömsesidighet. Den förnimbara världen är en avbild, en ikon av den himmelska. Allt konkret är rotat i Gud utan att vara identiskt med Gud. I kristen tro beseglas denna vision genom inkarnationen. Det sätt på vilket gudomligt och mänskligt i Jesus Kristus genomtränger varandra. Utan åtskillnad, förändring eller förväxling. Som konciliet i Kalcedon 451 formulerade. Och Paul Gerard, den ortodoxe teologen och poeten, skriver: om vi förstår hur en i treenigheten, det inkarnerade ordet, också är en del av skapelsen, och hur förhållandet mellan Gud och människa i Jesus av Nazaret är av samma slag som förhållandet mellan Gud och världen. Om vi inte förstår det, säger han, då kommer vi aldrig att kunna förstå vem Gud är, vem människan är och vad skapelsen är. Än mindre vad det i praktiken har för betydelse för oss. Vad är det vi inte kommer att förstå? Ja, hur inte bara människan, men hela skapelsens potential för transfiguration vilar på ontologisk grund. Annorlunda uttryckt, frälsning är aldrig en fråga om att bli något annat, men att fullt ut bli det vi är. Därför talar till exempel medeltidens teologer om hur människan är, med ett latinskt uttryck, capax dei, förmögen att rymma Gud. Eftersom hon av naturen är mottaglig för den nåd som transfigurerar henne, så fort hon öppnar sig för dess verkan. Liturgin räddar denna vision från att reduceras till en abstraktion eller till rent svärmeri. Kristendomen är inte esoterisk. Den är eskatologisk. Den kristna andligheten är inte övernaturlig. Den är uttryck till för den hållning till livet och tiden, till jorden och naturen, som växer fram i ljuset av den åttonde dagen, som flödar in i veckans alla dagar. Kyrkans gudstjänst, firad söndag efter söndag, tar oss med på en resa, inte genom idéernas värld, men en kroppens, själens och andens färd till paradiset. Och längs färden öppnas våra ögon för världens skönhet. Genom att vi stiger upp till himlen, anafora, upplyft era hjärtan, kan vi leva fullödigt på jorden. Liturgin övar oss i kontemplation av allt skapat. Vi ser hur hela kosmos strålar i påskens glädje. Även när den glädjen nu grumlas av hur vår civilisation genom sitt sätt att leva styr mot en ekologisk katastrof, så räcker oss kyrkan i liturgin hoppet om en historiens oväntade vändning. En evkatastrof, som tolken uttrycker det med sitt nyskapande ord. Varje gudstjänst är upplyst av denna stråle av ljus i det världsallt som omger oss. Tack för er uppmärksamhet och ert tålamod.